Dagens Sparpodden är ett önskeavsnitt. Ni önskar aktiecase, aktiecase, aktiecase. Men ni vill även ha nya aktiecase, så man blir inspirerad av nya bolag. Och Därför har dagens gäst med sig sina egna portföljer, sina egna bolag är en finanstwitterprofil och driver en jättepopulär blogg. Nu säger jag varmt välkommen, Stefan Telenius. Tack så mycket. Stefan, vi har ju hur mycket som helst att prata om. för du har ju som sagt en öppen sida för tre portföljer. Och du har varit väldigt transparent väldigt länge och inspirerat väldigt många. Men först, hur kom du in på det här spåret? Alltså att investera är en sak, men att berätta om det och lägga ner så mycket tid på att göra en hemsida på det? Ja, men jag började ju Bloggen fyllde ju faktiskt tio år i år. Så det var 2014 jag och startade och då var det mest för att uttrycka lite så här privatekonomiska tankar och kring pensioner och så vidare som jag jobbade med på den tiden. Men sen sakta men säkert så öppnades ju aktiehandel upp på ett annat sätt när minikortaget infördes och då ökade aktieintresset ordentligt och till slut så blev det så pass stort så att det tog över bloggen helt enkelt. Och på, på, på den vägen är det lite. För där så kan man ju dels följa väldigt, väldigt tydligt från din sida, liksom olika kriterier du har och så vidare. Eh, sen har du gjort lite andra saker utanför aktier, typ en sparkalkylator där man kan räkna med otroligt avancerat. Hur mycket skatten på ISK påverkas av eh, inflation, eh, av eh, ränteökningar, av allt möjligt. Eh, hur, vad var tanken med de här sparkalkylatorerna? Eh, jag gillar att och, tänka högt i någon mening. Både när det gäller aktier och, och dela med mig av, av kunskaper och, och verktyg för, för den delen. Så, så att jag skapar dem ofta för eget bruk för, för att kunna se och använda dem själv. Men, men sen tycker jag det är en poäng att, att låta andra ta del av dem. Dels så får man ju förhoppningsvis feedback både positiv och negativ så man kan förbättra dem. Plus att idag. det kommer många till del helt enkelt. Jag att jag har använt dem en hel del. Så att det är... Stort tack för den biten. Mm. Vi ska prata om aktier. Mm. Och vi ska ta och kolla lite grann i din portfölj. Där domineras det lite mer av Nordamerika. Ja, det stämmer. Ska vi kanske börja med, kan det vara ditt största innehav, Microsoft? Stämmer bra det. det är har jag ägt sedan 2015. Så det är snart 10 år. En eh, glad aktieägare? Ja, det får man väl <laughs> säga. Och, och paradoxalt nog, så, så när jag plockade in där från början så var det ett utdelningscase i och med att jag var mer, mer inriktad mot utdelningsinvestering på den tiden, 2015. Och då kanske jag gillade 3% då. Och då tänkte jag att ja, det är ju stabilt och alla har ju Office och så vidare. Uh, men men sen, uh, så, jag anade ju inte då vad som skulle komma med, med molntjänsterna och, och numera AI och så vidare. Uh, så så att jag har ju haft uh, tur i den meningen uh, att uh, ändå uh, ha en stor position från början och, och uh, rida med de, de här nya trenderna. Sen kan jag ju väl grämma mig lite att jag skalat av innehavet mm. <laughs> löpande med året. Så, så att, hade jag haft buy and hold från början så hade det ju säkert varit minst en fjärdedel av totala portföljen. Men, men ja, nu, nu är det på, på stabila 7 procent i alla fall. Och största innehav. Ja, men det är ju risken med när man ombalanserar. Det är att eh, man ibland måste sälja sina vinnare och de vinnare kan fortsätta vinna. Ja, den klyschan tror jag stämmer. Ör, åtminstone ö, om man tittar med fasit i hand på de vinnare som man har skalat av ö, med åren. E, man tycker att värderingen är hög eller att nu, nu vill man ta hem lite vinst och så där. Så som är rationella tankar i, i det kortsiktiga. Men, men på lång sikt så, så tror jag man gör sig själv en otjänst i, i många fall när, när man skalar på det sättet. Men varför gör du det? Här är, ska du sluta göra så? För ja, finns... nej, men jag, jag, jag försöker nog att sluta. Så, så jag har ju till och med eh, kanske stuckit ut hakan lite och köper Novo Nordisk och Nvidia på dessa nivåer och ökar lite. Eh, för jag tror ju att de har mer att ge och på lång sikt så tror jag definitivt de har mycket mer att ge. Eh, så, sen kommer det ju med all sannolikhet komma rekyler och rejäla sådana, eh, kanske i närtid eh, eller om ett, två, tre år. Men ja, man, man får ju förstås utvärdera eh, positionen löpande, men ja, det, det, jag, jag testar det i alla fall, får vi se. Det jag brukar tänka på är att... Var det inte Warren Buffett? Kanske Charlie Munger? Någon av dem var det, som sa att sälja sina vinnare och, och fylla på med sina förlorare var som att äh, klippa sina ro, äh, rosor och vattna sina... Ja, äh, ah, vad heter det? Ö, ogräset. Ogräset ja. Precis, ja. Tack så precis. mycket. Ja. Ja, totalt misslyckades att citera. <laughs> men ni fattar poängen. Det är en ganska fin analogi. För det kan ju vara väldigt lockande. Att man säger att det här ser billigt ut, det har gått ner. Mm. Man grämer kanske alltså också att man kanske ligger minst 40 procent, men det ser bra ut egentligen. Mm, mm. Och så lägger man på en position. och Sen när man har sett vad man har sålt och vad man har köpt så har det gått helt... Det är bara fortsätter att gå bättre för de som gick bra, som man har sålt av och sämre, mm -hmm. ännu sämre. ja nej, men så är det verkligen. Och jag, jag, menar, jag gillar ju att köpa billigt också, så jag har ju några sådana så Jag tycker det är otroligt billigt, men marknaden håller ju inte med mig. De tycker ju att det ska vara billigt av en anledning. Okej, okay. ta ett av de casen. Ja, men vi kan ta ett israeliskt bolag som heter Perion Network, okay. som jobbar med annonsteknik. Bland annat har de en, en, ett alternativ till cookies så att man liksom ska kunna ge riktade annonser utan att använda cookies, så att det liksom blir lite bättre för, för den personliga integriteten och inte blir spårad. Sådär. Så, så de verkar ju, tycker jag, ligga ganska bra till teknikmässigt och så vidare. De har vi guidat om 10% procent tillväxt 2024. Mm. Annonsmarknaden är ju ganska tuff, men jag tycker ändå 10% i en sån marknad är helt okej. Okay. Men vad tror du att de handlas till för free cash flow yield multipel? Uh, 25-30. Ja, 26%. 26%? Ja. Procent? Procent ja. ja, ja du tänkte multipel. Ja, precis. Ja, nej, men precis. Om, om vi inverterar så får man ju free cash flow yield som är mitt favorit. Vänta, så, så, vänta, vänta. så vi bara... Först Rätt. Ja. Skulle det här bolaget dela ut hela sin fria cashflow, då skulle man ha en direktavkastning på 26%. Precis. Vad är anledningen till denna rabatt? Ja, det är det, det så tror jag det har varit någon blankare inne. Så. Sen är det väl geografiska läget. De, de har ju huvudkvarter, eller headquarters i Tel Aviv. och Det är ju lite oroligt där, så där tog de lite stryk. Det, med det som hände i höstas. Det var lite så i Surgical Science också, att de fick lite ja. när, Men de, ah, de har ju kontor på andra ställen. Ja, precis. Ja. Och där, där, de här är i stora i USA också, Perion. Eh, så så att, nej, jag har inte hittat något, något bra svar på det, eh, faktiskt. Gör inte det dig orolig? Att du inte hittat något svar på det? Jo, <laughs> så därför vågar jag inte öka. Eh, så. Utan de, de får ligga där och, och så, som en bevakning. Men... Men då kan man ju fråga sig varför börjar man inte återköpa aktier när det är så billigt? Ja. Men det har de börjat med nu. Och det hjälpte ju en liten stund, men sen ja, så, så går det i stå ändå. Så att det, ja. Ja men det där är intressant, men man blir också alltid... Man har ju lärt sig några gånger när man hittat något som är extremt billigt, tycker man. Ja. <laughs> Och sen så har man förstått att jag det var därför. <laughs> Och så har man ja, nej, men ja. uppenbarligen så, så är det ju något marknaden tror eller inser så här, som inte jag har sett så. Äh, men ja, det, det Jag tycker det, det är för billigt och, och det känns som de har vettig teknik och, och förmodligen äh, ja, ligger bra till i värdekedjan där. De har ju förstås inslag av AI också äh, när det gäller tekniken och så där. Så, så att och, och en stor trigger som inte har spelat ut, det var ju att de är underleverantör till Microsoft äh, Bing. Mm -hmm. så, så att de är ju en del av den uh, upplevelsen, om man säger så. Uh, och då var ju tanken att uh, Bing nu skulle ta marknadsandelar av Google. <laughs> uh, och, och Bing har väl 3-4 procent tror jag, av, av sökmarknaden oh. och Google resten. Uh, så, så då bara en-två procentenheter skulle göra enorma skillnader i revenue för, för perioden. Men det har ju inte spelat ut heller. Nej. <laughs> så att, uh, ja, man får vara lite tålmodig där. Och, och Ja, och om den här svarta svanen eller vad det nu är som, är, som, är inte, eller, som marknaden har, har sett, men inte jag. När den materialiseras, då, då får man ju ta beslut då helt enkelt. Men Styr. annars så, så får den vara kvar. Har du några fler aktier där utvecklingen i aktiekursen inte tänkt med det operationella så att säga? Eh, ja, det kan jag sticka ut hakan lite och tycka att Mercado Libre är billigt. Eh, de handlas till ungefär 5-6 free cash flow yield kommande år. Uh, och, och då, uh, för, känner man till Mercado Libres historik när det gäller tillväxt så är det ju, ja, mer en regel, som undantag, att de växer minst 15-20% per år. Och eftersom jag kan det här bolaget uh, rätt bra så för de som inte har koll på Mercado Libre så är det som ett Amazon mm. i Latinamerika. Men det är även lite grann som Alibaba och Tencent med en betallösning. Så att de har eh, Mercado Pago. Mm. Så att det är dels att man säljer och köper grejer online, mm. som Amazon. Och dels lite som Alipay och WeChat Pay i Kina. Att det är en mobil betalningslösning. Eh, plus att de har lite mikrolån och annat som mm. är, ingår där. Och Det här bolaget är listat i USA. Mm. Så det är inte liksom att man måste in i den argentinska börsen för att få tag på den. Nej, det stämmer bra det. Och sen har de en annonsdel så som ser ut att växa fint där också. Den där marginalen är ju förmodligen betydligt högre jämfört med deras andra tjänster. Så det har man ju också sett i Amazon att de tar mer och mer intäkter via annonsdelen så att säga, via plattformarna. Så att det är också ett spännande ben där som ska bli kul att följa. De har ju växt otroligt, mm. det ska sägas, de senaste åren. Men lite soft var det i kvartalsrapporten senast i Ja, marknaden tyckte det i alla fall så att de har ju handlats ner lite. Men ja, jag tycker det ser ovanligt billigt ut. Sen kan man ju alltid diskutera vad som är billigt jämfört med andra case och så vidare. Men jämfört med förmodligen en stor tillväxtresa framåt och så vidare så tycker jag det känns som är en ganska attraktiv multipel, ändå, sett i free cash flow. Samtidigt, jag kan inte sitta här och bara dunka rygg utan eh, det är en eh, tuff region. Mm. Eh, inflation eh, through the roof. Mm. Eh, Oklarheter kring Argentina. Liksom kommer Milei, mm. presidenten där, lyckas med sina ekonomiska eh, ska säga, omstruktureringar, för att uttrycka sig milt? Mm. Eh, oroligt i vissa andra länder som Ecuador. Eh, El Salvador har kind of gått sin egen väg. Mm. Eh, mycket händer i den här regionen. Jo, nej, men så, så är det ju. Och det det, det, det ger, ger väl att man kanske ska ha en två procentenheter eh, rabatt så att säga, när, när man värderar bolaget jämfört med, med andra regioner. Eh, absolut. Och hur ser du på um, framtiden kring eh, deras alltså olika ben, för de står ju på olika ben. Vilket ben kommer att vara viktigast? Vilket ben är du mest orolig för? Mm, jag är inte spontant orolig för, för något ben riktigt. Det, det är väl möjligtvis eh, kreditbenet då kanske. Jag har jag blivit lite, eh, lite skotträdd när det gäller just kredit, eh, kreditexponeringar. Alltså bolag som ja, tjänar pengar på, på den typen av verksamhet. Och vem är det som har skadat dig där? Ja, det, det var ju sist när vi träffades, när, när du hade en annan arbetsgivare, som ja. då, så, så pitchade ett case som heter Upstart. Yep. Ja, som, det var ju fina med dem var ju att de inte skulle ta någon egen kreditrisk, utan bara skulle förmedla krediter. Men sen så, så visade det sig från en kvartalsrapport till en annan att de hade tagit en jättestor post i sin egen balansräkning. För, och då, då, då insåg ju både jag och marknaden att ja, deras kreditmodell där den verkade inte vara så övertygande om de själv måste stå kreditrisken och så när de skulle rulla ut bilån bland annat. Så att då blev det en rejäl smäll. Så att den typen av risker är jag ju lite vaksam kring. Det när, det ja. när det gäller Mercado Libre då, att de inte får för, för, för stor exponering mot sådana saker och börjar ta dåliga krediter i egen balansräkning. Men kommer du ihåg när du var hos mig, hos min förra arbetsgivare, när, vi hade, när du tog start och mm. jag skulle grilla dig? Det lite mm. var konceptet i det programmet. Ja, väldigt kul faktiskt. Var det. Ja. Men då så påpekade jag om de här insynsförsäljningarna. Alltså att vdn vräkte ur sig aktier. Mm. Har det påverkat dig därefter? Att när du börjar se en vd som vräker ur sig aktier? Nej, det, det, det där får man nog utvärdera fall till fall tror jag. Så det beror lite på vad vdn kommer ifrån, alltså hur stor andel har han kvar? Och i det fallet så tror jag han hade en otroligt stor andel kvar. Så, så att, och det, det är ju, jag tror, Invidias eh, vd Jensen, han, han räcker väl ut aktier lite då och då. För, och det, det hör lite till tror jag i amerikanska bolag att det kan vara så, för att de sitter på så otroligt Eh, stora positioner redan. Och, och sen kan ju optionsprogram och allt annat göra, eh, förklarar det delvis. Så att säga. så, så att det, men, men absolut att, att det är en signal man, man bör kika på när det väl sker. Nej Nu eh, jag vet jag vet att det funkar så, så att det, det, är, det är så. Men jag tycker också att det är lite... Jag ska säga, om jag tror stenhårt på bolaget jag jobbar på mm. och alltså verkligen tror på det, att det här är undervärderat så in i Norden. Mm. Jag skulle aldrig få för mig att sälja mina aktier. Om det Nej. inte vore liksom något akut privatekonomiskt. Ja, ja. Nej, men jag, jag tror det. absolut. Men, men sen tror jag även, även dessa vds är, är människor och kanske tänker diversifiering precis som en annan i, i vissa sammanhang. Och, och, och då och om, man, om man sitter på flera miljarder US dollar i innehav så, så kanske det är vettigt att att säga ändå skala hem lite då och då, även om man, om man sitter själv i båten och styr och så vidare. Men, men de har ju ofta stora andelar även efter de här försäljningarna. Skulle de sälja betydande andelar av sitt innehav, alltså närmar sig nästan exit eller någonting, då, då är det ju en otroligt stor röd varningsflagga. Så det är när de verkar ur sig så mycket aktier att de knappt har aktier kvar, då är det sälj? Uh, ja, eller då är det ju något som, som är på gång i alla fall. Uh, so, so, och det, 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 det ligger ju i farans riktning att det är något negativt på gång. Jag så. Så uh. tycker ofta att man säger att det är, uh, man säljer av flera anledningar, man köper bara av en. Mm. Jag tycker faktiskt inte det stämmer. Om man, om, de gångerna det har varit en vd som bara typ sålt av hela sitt innehav. Mm. Liksom. Och det har varit några gånger. Om mm. jag uh, inte missminner mig så var det han. Deras veder som noterade bolaget som såg okay. av. Ja. Okay. Ja. Och sen så kommer en vinstvarning, och sen kommer en till vinstvarning, en till vinstvarning och sen en tillvinstvarning till mm. uh, Men efter det har jag börjat tänka. så här, men Är det någon som bara blixtsäljer? Ja, nej, men det, det är nog vettigt. Jag tror inte jag har varit med om det. faktiskt så, Men, men det, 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 det är definitivt en varningsflagg. Stopp, stopp, stopp! Ni vet ju att vi på Nordnet gör jättemånga initiativ för att få igång fler att börja spara på börsen. Och vi gör dels utbildningsvideor som vi lägger ut på TikTok, Instagram, Twitter. Bland annat jag gör en massa av dem. Vi har Sparpodden här och massor, massor mer. Ett av de andra initiativen, utöver allt det jag har berättat om, är till exempel Nordnet Female Network. Så, vad innebär Nordnet Female Network? Jo, men det är dels webbinar, det är fysiska event det är berättelser om hur andra kvinnor kom igång med sitt sparande. Och här är tanken att man ska bli inspirerad, informerad och kunna komma igång. Och lättast för att vara med i detta det är att gå in på female network eller gå in på Instagram så hittar du female network. Och Eftersom jag känner den här målgruppen som är mestadels män så är tanken att du kanske redan kommit igång med sparande men du kanske har en fru, en syster en kvinna du känner som borde komma igång med sparande. Då kan du tipsa om Nordnet Female Network. Och nu tillbaka till podden. Vi ska ta lite tittarfrågor till dig. För mm. att ni vet att ni kan följa mig på Twitter, Nordnetara. Och där brukar jag samla in tittarfrågor. Och det kommer in väldigt mycket tittarfrågor. Så vi börjar med Gustav, en vän till både dig och mig. Som frågar, “Tumregler av olika slag är alltid intressant. Till exempel för skuldsättning, tillväxt, avkastningskrav och vad som innebär förhandlingsbart. Till exempel att avstå ett case om... Bla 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 bla. Så vad är eh, det för tumregler du har och vad kan du tänka dig att kompromissa när det kommer till det? Ja, nej, jag har inte så där extremt hårda tumregler att eh, över en viss nivå så, så är det eh... Alltså, måste jag sälja eller eller någonting sånt där? Utan jag utvärderar varje case. Men med, med det sagt så, så vill jag gärna ha eh, bolag med bra balansräkningar. Så, så att är, är det mer än eh, två och en halv gånger ebitda ja, i sin nettoskuldsättning så, så eh, då, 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 då ska det till mycket andra bra egenskaper för, för att jag ska behålla det caset. Och för folk som inte har koll på dig, mig och Gustav och hur vi tänker kring investering och så vidare. Eh, det Gustav. Mm. Alltså, det, är, det finns inget case jag pitchat för honom någonsin som inte bryter mot någon av hans tumregler och försvinner. Mm. Alltså, han är så principfast. Det är liksom så, här, bara, men, Alltså Gustav, det är lite skuld i det här. Men alltså, de i, det är inga problem. Bara, nej, men det, det är man måste se upp. Över en. Mm. Han har ju och tumregler. Ja, du nej, är men... mer flexibel i den här... Igen. Ja, nej, men det, det är jag definitivt. Uh, uh, så so, so det, det skiljer oss lite. Även och, och frågan även... är här, ja. vad har varit mest framgångsrikt hittills? Uh, ja, vi har ju så olika stilar så att det är svårt att jämföra dem. Och... Det är precis det. Ja. Ni har så olika stilar så det går att jämföra dem. Det är därför det går att jämföra. Hade ni haft samma stil då hade det varit helt or orimligt att jämföra. Ja, ja. Ja, nej, jag tror faktiskt att vi inte har mätt så. Vissa år, alltså typ 2022, så slog han ju med hästlängder, för då, det var ju det året tillväxt ja. dog. Och emerging markets klarade sig generellt sett bättre. Men 2023 tror jag det gick klart bra, eller bättre. I år tror jag vi ligger ganska jämnt ändå faktiskt, så det växlar beroende på sentiment och annat. Men jag, jag är nog lite flexibla och inte har lika hårda tumregler. Det, det som jag tror skiljer en del är väl att jag, jag vill gärna se tillväxt över tid. Alltså, och, då, och då gärna 10 plus per år. Vad, vad jag tror nämligen, mm. om man jämför med er, och man kan säga att om handlar om den mer konservativa, liksom, och du är mer lite liberal kring det, så är det att den här liberala inställningen har gjort att du har kunnat köpa bolag som kanske inte uppfyller alla önskvärda kriterier kring allt. Mm. Men där du lyckats få in några techbolag i USA mm. och att det har varit bread and butter för, för din portfölj. Ja, nej, men det, det kan nog stämma till, till stora delar. Absolut. Och, och Generellt sett så är jag ju väldigt teknikintresserad. Och tycker det, det, det är ju en av tjusningarna med, med aktieinvesteringar, att man, man liksom tar sig tid och läser på kring tekniker och, och, och vad utvecklingen går och så, och så vidare. Så, så att det då mycket av tech-orienterade case som, som jag plockat in är just för, för att jag tror att de här bolagen kommer lyckas väl inom den här nischen eller, eller genren. Så, och sen, har man väl, sen har de ju haft god tillväxt och goda tillväxtutsikter. Så, så att det, det har ju också varit en drivare förstås. Sen kan man nog aldrig de har nog aldrig varit billiga mm. i, i kvalitetsaktiepoddens mått mätt. Alltså typ P 15 eller lägre. Ja. Utan det, det, är ju, det, det är ju snarare dubbla. Men det där, det du pekar på, det där tycker jag ibland kan vara... När jag gick i universitetet så fick vi lära oss hur man gör amen, man ska diskontera kassaflöden och räkna på det. Och man skulle liksom värdera bolag. Vi hade även satt att man skulle kolla vad är eget kapital jämfört med jämförelse med marknadsvärde. Man skulle ha mer. Mm. Uh, och jag upplever att jag blev en mycket sämre investerare på grund av det här. För att då plötsligt så tyckte jag att massa case som... Att man fokuserade så mycket på att kunna värdera bolaget liksom mer, mm. med value. Mm. Att man hamnade i value traps. Att man missade tillväxtbolag. Att man missade saker som... Så här, Alltså, de har ju inte intäkter som syns än. Mm. Men de har fått en, ett par stororders. Så liksom, fokusera inte på... Eller de har en jätterevolutionär teknik som kommer mm. komma. Så, ja. så jag upplever att den perioden mm. så blev jag en sämre investerare mm. än innan. Bara för att man fokuserade så stenhårt på låga värderingar. Mm. Men vi ska gå vidare till en tittarfråga som jag också vill ta. Från Karl Wikland som undrar, eller ja, först så kommer han med ett påstående. Hur känns det Stefan Telenius att vara sinnesbilden av att tänka själv och dessutom göra dig väldigt bra? Du har börs-Sveriges intressantaste innehav, börsens gigachad. Och nu kommer frågan. Hur hittar du dina case? De är mindre kända i Sverige. Och det här tänkte jag på. Israeliskt annonsbolag, var hittar du den? Ja, det, det, jag hittade den två gånger kan man säga. Först hittade jag den strax innan pandemiutbrottet och, och då var det just att jag screenade israeliska bolag. För, för Jag har ju en, en, ett förflutet inom, inom IT och har träffat en del israeliska dataingenjörer och de är ju best in class skulle jag vilja påstå nästan. Så, så att de, är ju, de har ju otrolig teknikhöjd i sina bolag. Så, så då, då sprang jag på det här caset och, och det såg billigt ut då. Och sen kom pandemikraschen och, och då tyckte jag att äh, ingen kommer ju vilja annonsera <går> den kommande åren. Så jag sålde ut dem av liksom, konjunkturskäl som, som jag trodde. Och, och sen dök det ju upp nu, för, ja, det var ju i början av 2023 då när, när ChatGPT håsen var som störst och, och det här som jag nämnde då att att de skulle ta eller i och med att de stod bakom Bings eh, delar och att om då bara Bing växte med, med några enheter så, så skulle deras revenue dubblas och så vidare. Eh, och, och det var via X eh, Twitter eh, och, och jag tror det var nog ingen mindre än Niklas Andersson, investeraren som, som så att säga, nämnde caset. Och så kollade jag upp det och tyckte det var klockrent. Så, så det, det är ett exempel. På, på. Så basically, du, framförallt så screener du fram och tar inspiration från Twitter? Twitter är en källa. Poddar kan vara en källa. Fondförvaltare så som pratar case, eller andra för den delen. Även bra fonder, eller fonder som jag tycker är intressanta. Då, då kikar jag gärna på innehållslistan och ser vad, vad de har där. Eh, sen, sen även eh, ja, i ens närhet. Petra case. Eh, ja, nej, men det, det de. De fyra källorna eh, räcker ju ganska långt. Eh, sen i vissa fall screenar jag också eh, som. Eh, i och med att jag vill att min portfölj ska vara relativt global så att säga och gärna ha lite täckning överallt. Så då, då kan det ju vara så att jag bara tittar på vissa länder, exempelvis Indien. Vad, vad kan man köpa där via USA börsen eh, och, och så hittar de på, på det sättet som jag gjorde lite med Perion inledningsvis då. Eh, och sen, sen har jag även eh, skaffat eh, Quarter, eh, ett eh, lite större abonnemang eh, sen eh, Ja, något halvår tillbaka och, och där mm. kan man också eh, få, få idéer. Eh, att man, man, de har ju en feature som heter mention, Mentioned. Alltså, alltså med ett, om, om man tittar på Microsoft så, så kan det vara så att andra bolag har nämnt Microsoft och då ser man, jaha, där kanske är en underleverantör eller här är ett bolag som har en relation till exempelvis Microsoft? Och, och vad gör de då? Och så utforskar mm, man lite. Så att man kollar liksom, eh, vad de pratar om, de andra bolagen? Och nämner de ett specifikt bolag som till exempel Microsoft så försöker man kanske luska ut underleverantörskedjan den vägen istället. Ja, eller bara så ren nyfikenhet. Ja. Vad är det här för bolag? Och så, och så har man ju presentationen eh, pang på där och kan, och kan titta liksom. Ja, nej, men det ser, ser ju spännande ut tillväxtmässigt. Och så kollar man värderingen, eh, om, om det, hur det ser ut och så vidare. Och så kan det eventuellt bli en kandidat i portföljen så småningom. Du nämnde lite innan att 2022 var ju ett eh, stentufft år. För det mm. dog tillväxt. Mm. Jag kommer ihåg det året. För det var du hade tufft, precis som så många andra som investerade mycket mot tech. Men du fick en revansch sen dess. För det har ju gått betydligt bättre för techbolagen därefter. Men var du på väg att ändra strategi efter 2022? Ja, men det gjorde jag faktiskt delvis. Före för, för smällen 2022, då, då tänkte jag hög tillväxt till i princip vilket pris som helst. Och, och sen tyckte ju marknaden att, att det här med vilket pris som helst, när räntan så att säga, stack uppåt, det, det håller inte längre. Och, och det kanske man borde ha insett tidigare, men, men det, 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 fick jag, det blev man ju varse helt enkelt. Så, så då började jag ju mer titta på, på något, lite mer GARP inriktning, alltså tillväxt till rimligt pris. Även om jag är, jag är inte så jättepriskänslig jämfört med många andra. Så, så länge tillväxten är god och, och ja, framtidsutsikterna ser bra ut. Så, så jag, jag svängde lite mer åt det hållet och, och framförallt att det skulle vara ett bra kassaflöde i botten och gärna ett fritt kassaflöde. Så, så, där, där, så, så jag har väl gått lite mer åt det kvalitativa hållet tror jag i, i stort. då. Och där hade jag väl eh, turen i någon mening att, att jag har ju flera portföljer med, med lite olika inriktningar. Och eh, då, då hade jag ju en kvalitetsbolagsportfölj eh, redan. Och det är ju den som har dragit lasset sen eh, botten 2022 och gjort att det har blivit relativt okej utveckling ändå. Och vi har en intressant fråga från Miles Hunt på Twitter. Uh... Ja, egentligen ställer han, på vilket sätt hittar du dina bolag? Men det har vi gått igenom. Men hur mycket tid lägger du på ett enskilt bolag i innehaven innan du gör ett köp? Ja, nej, det varierar väldigt mycket. Jag kanske inte är riktigt lika spontan som jag var för några år sedan. För då, då kunde jag liksom, bara jag fick en bra magkänsla så kunde jag köpa en liten post. Vi, ja, det, det var en tidsperiod när det verkligen lönade sig att vara lite sådär? Ja, nej, precis. Och jag tycker jag, jag har aldrig jobbat med bevakningslistor på det sättet. Utan då, då, I och med att jag ändå eh, inte har något, ja, att jag max måste ha 20 innehav eller jag, får, ja, jag har inga sådana begränsningar och då, då, då tycker jag att tar man in en liten bevakningspost längst ner i portföljen då, då kommer den in liksom i portföljen. Man, ser den, eh, man får automatiskt nyhetsuppdateringar på, på bolaget och så vidare. Så, så att jag jobbar ofta så att jag tar in en liten startposition och då, den det kan gå allt från bara någon timme till flera veckor innan jag tar det steget. Men, men, så, så att det, ja. jag, har börjat, eh, jag har varit likadan eh, på ja, det sättet. Men sen har jag börjat jobba med kurslarm. Mm. Och, eh, både på uppsidan och nedsidan i samma aktie. Mm. För att eh, man glömmer ofta bort en aktie efter ett tag. Mm. Men när någonting har hänt och hur aktiekursen har rört sig någonstans. Då brukar jag kolla upp igen för jag har fått mm. ett larm. Mm. Och då brukar man få en bra uppdatering på mm. vad det är. men det använder jag delvis ibland på bolag som jag tänker, ja, men det här, kommer de ner hit så skulle det vara intressant mm. att ändå kliva in långsiktigt. Men då, när det larmet har gått då känns det oftast inte lika intressant längre. För då har priser gått ner av en anledning. Då kanske tillväxten har stannat in. Totalt, eller, eller att bolaget tar tre, fyra tuffa år framför sig. Uh, Nibe oh. är ju ett sånt färskt ja, exempel. Ja. Samma här, men det jag brukar dock tänka på när jag har ett sån här kurslarm och säger att jag vill fortfarande inte vill äga den här. Mm. Det är att jag går och tillbaka på vad det var som gjorde att jag kanske hade köpt det här bolaget mm. tidigare. Mm. Och Man får väldigt bra lärdomar av det. Mm. Uh, sen brukar ju ett sånt här kurslarm leda till ett helt nytt kurslarm. Mm. Och så försöker man se vart någonstans... Ja, men jag tycker att man får en bättre bild av vart det bottnar när man håller sig undan men har kurslarmet och ser. Ja, ja. Jo, nej, men absolut. Vi ska gå in på fler tittarfrågor. För de här har varit väldigt bra. Arvifson, Thomas Normark undrar. Han har tre olika strategier i sin portfölj. Har han fasta önskade portföljandelar för dessa tre, eller letar han bolag först och främst för den strategin där bolaget hör hemma och växer vid köp? Gör han omviktning om någon av strategierna skulle ha växt mycket mer än övriga under ett år? Ja, precis. Nej, men det, det är en bra fråga. Och, och det, det enkla svaret är egentligen att två av strategierna är ju två stycken tjänstepensionsdepåer. Så de går ju inte att omallokera mellan varandra. Mm. Det, det är ju två stycken fribrev. Och då, de utgör ju merparten av, av hela strategin. Då, då jag sålde av min så att säga, fria portfölj för några år sedan när jag köpte ett fritidshus. Så, så att större delen av egna kapitalet är ju där då, sen den tiden. Så, att, så fördelningen mellan strategierna är ganska strikt, utan det, det är ju utvecklingen av de olika strategierna som bestämmer viktningen sinsemellan. Då. Så, sen hoppas jag ju kunna fylla på på, på det fria sparandet så småningom när, när man har investerat färdigt i huset och så vidare. Så, så att det, det är väl svaret. Ja, huset ger ingen fri cash-flow? Eh, nej, det, det är ju möjligtvis om man skulle hyra ut det kanske Jaha. eller någonting. Men, men nej, i dagsläget så är det tvärsom men när det kommer till den biten. där är det ju en sak jag alltid brottas med. Mm. För att du vet ju, ränta på ränta-effekten. Den ser ju ut så här och sen har man liksom... Om jag sparar så här mycket så här länge och det blir en sån här utveckling i snitt. Och sen så kommer det något händelse man behöver sälja av. Mm. Och så, ska det här, så blir det inte en ränta på ränta-effekt. För du mm. börjar ju om. Ja, ja absolut. Vad, hur känner man där? Ja, nej, men det, när jag tog det här steget, det var ju sparmålet som vi hade i familjen, att spara till ett fritidshus. Så, så att det, det var ju mitt mål och, och inte något annat så att säga. Men blir det någon ränta på ränta-effekt på det? Uh, nej, man, man sabbar ju <laughs> ränta på ränta-effekten. Och det, det var ju många på, på X, som, eller, eller inom bloggosfären, som, som tyckte att jag var knäpp som gjorde det. Liksom. Man, man uh, smashar ju snöbollen i någon mening. Uh, så. Men, men det, det beror ju på vad, vad man ska ha den här snöbollen till. Och, och då tänker jag väl att eh, pensionsportföljerna i någon mening är, är ju ändå också en snöboll eh, så, som kan nyttjas eh, längre fram eh, i tiden förhoppningsvis. Då. När jag köpte min lägenhet så behövde jag göra en sån här stor försäljning på allting. Mm. Jag mådde illa. Det var, det var jobbigt alltså. Det, man, man vet ju att så här, ja, nu börjar man ju om liksom. Och Det är år ja. liksom. Det är inte där man får den största på nej, nej, men precis. Nej, men jag, jag hade nog faktiskt inga sådana eh, betänkligheter. Jag det, det var bara glad över att få, få köpa ja, vårt drömhus i någon mening. Jag tänkte köra en sant eller falsk fråga på, eh, kring, eh, ja, kring dina investeringar. Mm. När det var 2022, mm. var det en fundering någon gång att det här var så jäkla tufft. Jag kanske ska hålla på med indexfonder. Mm. Var det så? Sant eller falskt? Nej, det var nog falskt. Men jag utvärderar ju mot fonder hela tiden. Och skulle det visa sig att jag skulle underprestera över tid, alltså, alltså mer än ett eller två år i rad, då, då kommer jag ju ta en funderare. Och jag har ju, när man tittar på fondportföljer ändå, alltså de har ju jag, jag la ut en tweet om det i går eller förrgår tror jag att en väl sammansatt fondportfölj har ju otroligt bra egenskaper, riskjusterat ofta. Så, så att det, jag har ju full respekt för, för personer som tycker att det är bekvämt med, med fonder och, och förmodligen är det väldigt rationellt att välja vettiga fonder också. Men, men äh, aktier är ju alldeles för kul för, för att äh, men det, För det här, att av, ja. avstå. Plus att kan man ändå tävla med fonderna och, och ligga hyfsat, kanske ligga lite plus till och med, då, då är det ju definitivt värt det. För det jag tänker det är att om man inte överavkastar mm. fonderna som man hade haft istället, mm. blir inte då det här en dyr hobby snarare än en lönsam hobby? Eh, jo, det blir det ju i, i någon mening. Sen vet man ju aldrig vad som kommer hända framåt Precis, och ja. fonderna kommer fortsätta prestera. Men man kan ju analysera globala indexfonder nu. De är ju ofta tungt viktade i, i Magnificent Seven, så att det kan ju delvis förklara deras momentum plus en stor USA-vikt som har gått bra och så vidare. Men så man vet ju inte hur fonderna kommer gå framåt och, och samma sak med mina aktiestrategier heller vet man ju inte hur det kommer gå framåt. Men, men, ja. Nej, men det, det är ett, ett av mina investeringsmål är att det ska vara kul och lärorikt. Och, och, det, är det, ju. och, och det är det ju definitivt. Och i synnerhet kring 2022 där när man fick ja, lite rödare siffror så var det ju otroligt lärorikt. Jag tycker att vi går tillbaka till ett aktiecase. Och nu väljer jag ett aktiecase från din portfölj. Ja. Jag var i Storbritannien ganska nyligen Försökte leta efter några aktiecase. Det var helt värdelöst att hitta. Jag hittade ingenting som jag verkligen gillade förutom Games Workshop för att det är någonting jag verkligen förstår. Sen har inte jag inte gjort någon analys på det här utan nej. jag bara liksom tyckte att den såg intressant ut och den finns i din portfölj. Mm. Berätta om den. Ja, nej, precis. Det är ju ett brittiskt bolag från Nottingham, om jag inte minns fel, som har de här Ja, plastfigurerna då. Om man ska uttrycka det enkelt. Men det är vilka plastfigur som helst? Nej, så, som jag förstått det. Ända sedan jag plockade in bolaget för, för det var hyfsat många år sedan. Ändå, så, så, så var Redan då sa de att 3D-printing kommer ju slunda benen för, för det här. De här plastgubbarna är ganska dyra och så vidare. Och ja, kan, kan man ju printa en gubbe själv hemma så, så, är det ju, ja, så blir det ju skillnad. Men, men det har ju inte spelat ut. Och, och som jag har förstått det så, så vill eh, de som spelar det här verkligen ha högsta kvaliteten på, på, på gubbarna. Och, du kanske kan nämna varumärken som kanske är störst där? Eh, ja, det är väl Warhammer eh, 40 000. Eller. Det är som du frågar mig, det är ditt case. Ja, ja <laughs> Nej, men, och, och jag, ska vi säga, jag har ju inte spelat det själv. Jag, jag spelade något som heter Blood Bowl, tror jag. För, för väldigt många många decennier sedan. När jag var inne på rollspel och liknande. Och det är de som står bakom det också. Så de har lite olika brädspelsvarianter. Bredd, men det är ju Warhammer som är det största. Och, och de här gubbarna. Att man samlar, eller bygger arméer som jag förstår. Och spelar mot varandra fysiskt. Då. Och jag säger inte med negativ konnotation. Men jag upplever att bolaget är väldigt mycket inriktat på nörderier. Eh, det, det kan man nog säga, och, och förmodligen är målgruppen eh, min generation, kanske någon, eh, någon yngre också. Eh, så, så eh, Köpstarka köp köp nördar, eh, så, som så att säga, har, har det som hobby. Eh, så. Eh, så man kan nog likna det lite, tänka mig om man tar, tar dataspel, lite paradox. Att, att man, alltså det, det är spel för, för, för nördar i någon mening, där man är beredd att lägga mycket tid och kanske pengar också på, på liksom, att, att, att hänga med och utvecklas in, inom det. Jag sätter och tänker på när man kollar på... Vi har ju handel i Storbritannien på Nordnet. Mm. Och det som sticker ut med Games Workshop är att generellt sett så är de mest populära är ju de absolut största. Liksom. Mm. Men Games Workshop är inte en av de största, men har, som, ja, lite unikt att de har ändå tagit sig in där. Mm. Så att det är många ägare på Nordnet sett till marknadsvärdet. Mm. Och det, det är nog, tror jag, för att det finns många som förstår affärsidén på ett annat sätt än ja, det andra. Generellt brukar det Storbritannien vara mycket bank och eh, varor. Mycket råvaror och mm. så. Mm. Ja men absolut. Jo, nej, det, det här caset det är, ju, ja, det, det är väl eh, svårt att hitta no någon liknande. Det är väl möjligtvis Delvis har väl Brayson något brädspelsbolag, det här franska som, mm. de, som de köpte. Men, men det här är ju mer renodlat. Det, det är väldigt nischat, väldigt extrema marginaler. Nu kan det, väl, ja. Väldigt bra fritt kassaflöde, över 5% fritt som de i princip delar ut merparten av löpande. I och med att det är Storbritannien så är det ingen källskatt på, på utdelningarna. Minus, bör ju nämnas, att man får ju betala stämpelskatt när man köper aktien Precis. på en halv procent. Men, ja, nej, så att det... det, det ja. Många trevliga nyckeltal. Lite optionalitet på deras IP, varumärken att, att de kan licensiera ut dem till exempel dataspel eller, eller, eller andra delar, eller filmer eller så. Ja, och det som är... Du nämnde någonting där med källskatten i Storbritannien. Mm. De betalar inte källskatt. Utan det är den här stämpelskatten man köper på ja, en halv procent. Vilket innebär buy and hold på utdelningsbolag funkar rätt bra där. Ja, men precis. Det är ju det är ingen aktie man daytradar eller kör kortare positioner i och med att den här stämpelskatten är ju förödande. Men på sikt så spelar det ju mindre roll förstås. Uh, har du något annat bolag du skulle kunna lyfta upp? Gärna något av de mindre bolagen? Uh, ja, om vi ändå är inne på uh, Storbritannien så, så har jag doppat tårna i något som heter Foresight Group ganska nyligen. Uh, och, och Det är väl en fondförvaltare som jag har förstått det. eller De har dels ett uh, private equity-ben och sen har de lite fonder mot, uh, mot privatkunder och mot institutionella kunder och som är lite inriktade då på, på eh, grön eh, teknik och grön energi. Eh, så, så lite vindkraft, sol och så vidare. Eh, det, det är väl kanske inte jättehett det temat just nu, men, men på sikt så, så tror jag det eh, kan spela ut väl och det, ja, det ser förhållandevis billigt ut tycker jag. De handlas väl till 11 fritt kassaflöde, 11 11 gånger sitt fria kassaflöde? Ja, 11 procent och delar ut ungefär 60 av det. Så det är väl en 5-6 procent direktavkastning tror jag. Och där tror jag, när jag köpte min provpost så drogs det stämpelskatt först. Men sen visade det sig att det här är registrerat i Guernsey eller något liknande. Det är väl något av de här skatteparadisöarna i engelska kanalen. Så, så det, Stämpelskatten makulerades några dagar senare, så, så förmodligen är det ingen stämpelskatt när man köper det här. Så, så, som, som det verkar. Så, så då blir det ju ganska trevligt att, att både kunna köpa den och, och sen att ja, slippa källskatten på, på utdelningarna. Var köpte du den här någonstans? Det är på, på den här banken som vi är nu. då. Nordnet? Precis. Så där, jag visste inte att så finns, några av våra brittiska kan man alltså få utan stämpelskatt? Det visste jag faktiskt inte. Nej, jag, hade, jag försökte söka mig fram till det där tidigare men det var, jag fick motstridiga uppgifter när jag sökte. Så jag tänkte att ja, det är väl stämpelskatt. Men och så blev det så. Men, men sen makulerades den. Så att förmodligen är det väl ingen just för, om bolaget har det på det här då. Och Vi har så här. Då. Vi ska ju avsluta den här intervjun för att vi tiden börjar rinna ut. Men jag ska ta en sista tittarfråga som får du avsluta det här. Mm. Patrik, lite pensionstips från Stefan? Ja, då, då tycker jag definitivt att, ja, att man ska in på minPension.se för där ser man ju vad man har och så vidare. Och De har en väldigt bra funktion där de listar de delar som är valbara och de som du inte kan välja. Och Typiskt sett om du tar inkomstpensionen så som är den statliga delen, den kan du inte välja. Så den tycker jag, om man ska titta på risk i sin pensionsallokering, så får man ju se den som något relativt riskfritt, alltså nära räntesparande. Ja. Och om man då har hälften inkomstpensionen redan, då har man ju i någon mening, då skulle man ju kunna ta ganska var lite mer bekväm och ta lite större risk på, på de valbara delarna och kanske i form av aktiefonder om man känner sig bekväm med det. Men så satte det där tycker jag är ett bra tips att man går in och tittar hur det där är fördelat och sen. Nu var det lite diplomatiskt om man är bekväm med det, men generellt om man är ung och har jättelångt i pensionen. Ja. Ska man inte gasa på? Jo, givet att man är bekväm med de här svängningarna och, och det är ju något man eh, gynnas av om man lär sig hantera att, att aktiemarknaden svänger något ordentligt med, över tid. Men, men uh, hittills uh, så, så har den ju uh, stigit uh, över tid. Så, så att det är ju rationellt. Men, men jag tycker uh, många, tror jag, är rädda att ta risk med de här valbara delarna i, i, i sina pensionslösningar. Och, och då, det här är ju ett sätt ändå att förstå att man måste titta på helheten. Alltså vilken total risk har jag här? Så det du egentligen säger där är att i och med att den andra har så låg riskprofil så kan man kompensera med att våga ta mycket mer risk för att det, du har en del som är... Ja, äh, så, ja, så. Sen kan det ju, beroende på ens situation, om man riskerar att få väldigt låg pension, då, då är det klart, om de här valbara delarna tappar mycket i värde så gör det ju stor skillnad. Så, så att det är väl lite det som är individens riskpreferens som man får ta hänsyn till, ja. och vad man är bekväm med har alltid funderat på det, om eh, världens börser skulle få det ett tufft decennium eller så, mm. skulle alla pensionssystem förfalla? Eh, det är en bra fråga. Det, det, det är ju fördelat på, på många olika tillgångslag, eh, men, men generellt sett så, så, nedgång på aktiemarknaden, fastighetsmarknaden, eh, det, det, det slår ju mot pensionerna, det, det är garanterat, absolut. Eh, och vi såg ju efter millennieskiftet så, så var det ju Ganska tuffa år där. Åtminstone fem tuffa år. Innan det svängde uppåt och sen kom en ny smäll i form av finanskrisen. <laughs> Så att det där, där var ju, ja, nästan tio tuffa år i alla fall. Så, det kan ju hända. Sånt kan hända. Du, Stefan, superkul att du var med oss. Jättekul med massa aktiecase. Nästa vecka då får vi in Jan Dinkelspiel till Sparpodden. En av grundarna till hela podden, så missa inte det. På återseende. Tack så mycket. Tack, tack.